Idioten. Eller idioten. Som Mats snart kommer att exekvera. Och jag blev en det vill säga, han kommer att utföra den karlsson. Eller hur, Mats? Absolut. Ja. Men på den tiden... För länge sedan, på 70-talet, då hade vi alla samma åsikt om allting. Det är inte egentligen. Ja, oh, det har vi. Mycket bättre för. Kenny, du var ju rätt längst. Ja. Passa. Ser att du skrattar åt dig. Är du med mig? Okej. Okay. Thank you.